Det skrivs så många komedier i världen, men ingen skriver om en stundeslös. En stundeslös? Det gamla ordet för jäktad, eller som vissa säger, känner mig stressad. Ni vet de där som alltid är rastlösa, alltid upptagna, alltid måste arbeta, aldrig är riktigt, riktigt närvarande, alltid sitter med mobilen och tror att det de gör är så viktigt att de måste berätta det för allt och alla. Inte för ett ögonblick så törs de låta det vara tyst. Åh, oh, gud. Den stressade, han blir en fara för sig själv. Vet ni varför? Gå på psyket. Vet vad ni tänker, det är deras problem. Helt fel tänkt. Vi andra, vi står inte ut. Om någon skulle skriva en komedi om en stressad, jag skulle kunna bidra med så sjukt mycket material från min husbonde, herr Filgersaj. Han skriker och hetsar upp sig för ingenting. Han kan ha 10 saker i huvudet på en gång och därför får han inte någonting uträttat. Min husbonde, han arbetar på någonting som inte är någonting och därför inte heller blir någonting. Jo, den stressade ser inte vad som står rakt framför honom. Häromdagen var det någon som frågade honom hur många tjänstefolk han höll sig med. Vet ni vad han svarade? Bara en, Pernille. Hon är min städerska, min kökspiga, min kammarjungfru, min sekreterare, min hushållerska och min fru. Och särskilt det där sista. Fet lögn. Kom igen. Jag har inte kyskat den andra. Men han har inte ens tid att hoppa i säng med någon. Han tycker att jag är vackrast. När jag har en penna bakom örat, färdig att anteckna. Så det gör jag ibland. När jag har lust. Jajamän, släpp den! Släpp den! Släpp den! Nu kommer Magdalena i hushållerskan. Ja, sluta på! Tur igen! Måste de drabbas av världens olyckor? Jädra fobikar! Vad är det nu som hänt? Jag kikar in i skrivarnas rum genom att springa. Och där sitter svinen och dricker spansk vin. Husbond tror att de sitter och skriver. En av dem lyfte glaset och skrek skål för Magdalene. Det var på tiden att det gamla skrället blev gift. Men jag är tack och lov inte så gammal ännu att de ska kalla mig ett gammalt skräll. Det håller jag verkligen med om. Jag har ju inte fyllt 40 än. Va? Nej, jag menar nej. Och även om du hade gjort det så är inte det någon ålder på en kvinna. Nej, nej, nej. En kvinna hon duger tills hon är 50, 60. Ja, jag ser väldigt ung ut. Ja. Va? Ja, ja. Va? Inga rynkor. Va? Absolut inte. Nej. Och en fullt brukbar kropp. Oh ja. Yeah. Men det är inte på grund av ditt utseende eller dina former som de retar dig, utan för att du skvallrar på dem för henne. Ja, det är sant, Pernille. Jag får lida för min ärlighet. De inbillar herrn att de sliter i sitt anlete svett för honom. Gamar högt om högre lön. Men förtjänar inte ens hälften av vad de får. Och varje gång de har 10 shilling i handen som är hans, så stoppar de in i egen ficka. Och en shilling var mycket pengar då, 1723. Nej, han kommer sluta fattig som en lus. Det tror jag inte. Husbond, han har ögon i nacken. Ingen lurar honom. Jo då, just för att han är så flitig och upptagen. Han är stressad. Han är mycket stressad. Psykiskt. Det är för att han är så upptagen som han blir lurad. Varje gång jag varnar honom för tjänstefolkets falskhet. Och bedrägeri. Och tjuveri. Bakom hans rygg. När jag försöker varna honom så har han alltid några oviktiga affärer. Så han hör inte vad jag säger. Mm. Jag hade aldrig stannat här så länge om inte det var för en sak. Mm-hmm. Vad är det för sak? Ja, det är att han har lovat mig. Vad är det han har lovat dig? Att skaffa mig en man. Men alla de här förbannade affärerna som kommer emellan gör att han aldrig får tid till det. Nej, hur skulle det gå till? Han kan inte själv se till att bli gift. Ja, jag hade varit gift för länge sedan men jag har trott på hans löften. Ja, och inte kan vi fria själva. Hade det varit brukligt? Jag hade inte gått så här länge. Nej, det är sant. Men Kirsten, äktenskapsmäklaren, har flera gånger erbjudit att skaffa mig en lämplig man.
mot Hitlerlön. Du, hur mycket skulle du betala? 50 riksdaler. 50 riksdaler? För en man? Ja. Till dig? Ja. Jag har lite till Guds försyn. Nu får du ta dig samman. Gör något. Ja. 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 Det är dags att sätta punkt. Nu får det vara nog. Ja, det är mer än nog. Det är mycket mer än nog. Ja, det är hit. Men inte längre. Och redan det är för långt. Jag fyller ju snart 40. Ja. Va? Va? Snart. När du ser att herrn har en stund över, då kommer du in och så säger du nu. Högt och tydligt, nu. Alltså, högt och tydligt. Nu? Alltså, när är han ledig? Ja. Ack, ack, Pernille. Tänk om man kunde fånga in honom, va? Och binda fast honom. Och få sig ett nyp på samma gång. Ett nyp? Ja, vi är ju bara människor. Allihop. Med honom? Ja. Så hade han fått det på sitt samvete. Dessa förbannade affärer. Det är stress. Det är psykiskt. Ja, var det en med honom så drabbas jag det. Och min lycka får stå åt sidan för hans stress. Hans egna dotters lycka får också stå åt sidan på grund av det. Så. Ja. Han har lovat henne en man minst 100 gånger. Glömt det 100 gånger igen. Och stackars monsieur Leander. Han har älskat henne i ett helt år. Har inte ens fått tillfälle att tala med honom. Men är det Leanders unga frukens allvar att de ville... Ja, alltså ha varandra. Du, snacka om det. Oh, Pernille! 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 Oh! Magdalene! Ja, men just det, ja. Jag hörde ju att far kallade på henne. Ute i köket. Oh, ja, ja, då måste jag skynda mig. Ja. Jag springer. Ja, ja, ja. Så, det var bra att hon gick, så kan vi tala om vår lilla... sak. Ack, Pernille, jag förlitar mig på din klokighet. Klokhet. Men pappa lyssnar ju bara på dig. Ja, ska det ske? Va? Han har aldrig haft mindre att göra. Oh. Jag bett herr Leander att komma hit 9:00. Ja. Så hoppas jag att han kan få en stund med henne. Åh, jag hoppas att när far ser hans person och hör vilken bildad man han är. Rik han är. Ja, men så ska det nog gå vägen. Det ska nog gå bra. Haken är att hitta en ledig stund. Ja. För det här har hela... Nu är det bäst att det går. Ja. Skynda dig, skynda dig, skynda dig. Ja, skynda på nu. Vi har mycket att göra idag. Så inte prata så väldigt mycket. Rör på benen nu här. Kom här. Ja, kom här nu då. Så. Så. Lars, din fars bläckhorn. Jag är här. Lars, din fars bläckhorn. Jag är här. Ja, jag vill tala med Lars bläckhorn. Ja, det är jag. Kristoffer Federmässe Penkniv. Nej, jag är Lars bläckhorn. Ja, det har du sagt. Men nu vill jag tala med Kristoffer Federmässe Penkniv. Och vad önskar han? Var är Kristoffer Federmässe Penkniv? Här. Var? Ja, det är jag. Du? Ja. Jaha, vad vill du? Kan du inte säga att jag är upptagen? Herren önskar tala med mig. Står du och ljuger? Tig stilla tills jag kallar på dig. Var är Jens Sandbyx Sandosa? Han är sjuk idag. Jaha. Vem ska då torka bläcket ur det nyskrivna bläcket? Ja, det kan jag göra. Det brukar inte Jens Sandbyx göra. Men han är sjuk idag. Och vem är du? Kristen Griffelkrita. Ja. Det vet jag, ja. Har du skrivit av kopian på förra veckans utskrifter? Ja, här är den. Ja, är den korrigerad med kladden? Korrigerad! Har ni korrigerat den med grundlaga kladden? Alltså, har ni jämfört den med min kladd? Ja, jag och Jens Sandbyx korrigerade i morse innan han blev sjuk. Ja, då korrigerade vi som ni gjorde sist, för det gick ju lysande. Nu vågar inte jag släppa igenom någonting utan att gå igenom allting själv. Oj, vänta, vad gör du, Pernille? Jag vässar pennor till skrivande. Ja, det är bra, Pernille. Jag har mer nytta av den flickan än alla ni dönickar.
Så, Pernille, nu får du resa på dig, för jag måste sitta och konferera lite. Ja, så, Jens Krita. Menar här Jens Sandbyx eller Kristen Krita? Jag menar det jag säger. Men sa ni inte Jens Krita? Jag säger som det står skrivet och som det står skrivet står det skrivet. Men här finns ingen som heter Jens. Då är det inte jag som säger fel, det är den där jävla danska författaren Holberg som har skrivit fel. Vem är du? Kristen Griffel Krita. Ja, läs, du läser fortast. Utgifter den 21. Ja. Punkt 1, 3 riksdaler och 2 mark arbetskostnad för hans nya kläder. Ja. Punkt 2, 4 mark för ett par tofflor till Pernille. Ja, just det. Ja, just det. De har jag glömt att tacka för. Ja. Tack nådiga herre, jag ska slita dem för här. Ja. Du får tacka en annan gång, inte när jag sitter i affären. Så, fortsätt. Punkt 3, 4 pund kalvkött, 3 mark. Punkt 4, 4 kanonmjölk, 1 mark. Ja. Punkt 5, dricks för det fat med rutten frukt som vi fick i gåva, 1 mark. Summa summarum, 5 riksdaler och 5 mark. Bra. Men det blir 4 riksdaler inte och 5 riksdaler. Pernille. Men det blir inte 5. Vad står det att det blir? Det står 5 riksdaler och 5 mark. Ja, som det står skrivet, Pernille. Men det stämmer inte här. Det är inte jag som säger fel, det är den där Holberg igen. Jag kan inte lita på någon. Punkt 6. Ett pund kaffebönor, 1 riksdaler och sen har det köpts te för 2 skilling och till sist en sträng till unga fröken sluta för 3 skilling. Stopp här nu. Vad kommer efter 2 skilling te? Där kommer en sträng för 3 skilling. Vad då för sträng? Till unga frökens luta. En G-sträng! Nu får ni sluta med kopiering och konfiering. Vad har ni glömt? Vad har ni glömt? Nu! Inte nu! Jaså? Inte nu. Så... Vad har ni glömt? Jo, efter 2 skilling te så skulle antecknas den skilling som jag gav som allmosa till en tigga utanför butiken. Får jag säga en sak? Ja. Jag tycker att det är oförskämt att glömma det, för nu blir hela uträkningen fel. Ja, det är så sant, Pernille. Vilken olycklig människa jag är som har sånt här tjänstefolk. Va? Istället för att hjälpa mig i mina affärer så ger de mig bara mer problem. Nu skriver ni om allting från början, dina slashasar. Jag är omgivna hundhuvuden och hängrövar. Talanglösa skitstövlar och impotenta bondläppar. Nu gör ni varsin ny kopia så jag vet att en åtminstone är korrekt. Ja. I väg. Oh. När ska jag ha lunchen klar? Ser jag ut att ha tid att äta och dricka? Har jag ingen aning om. Det borde väl han veta själv eftersom det är han som är chef här. Jag har i alla fall gjort i ordning en tallrik med pain, alsacien, avec beurre, épinard et fromage du Pays-Bas. Låter gott, vad är det? Ostmackor. De står på bordet om herrn skulle få en liten sekund över till att använda munnen till vad den är avsedd för att äta. Hon är väldigt oförskämd. Men hon lagar fantastisk mat och han vet hur svårt det är att få tag på en riktigt bra kokerska. När jag ser och hör henne så är jag beredd att leva på vatten och bröd resten av livet. Ska det vara varmt eller kallt vatten? Försvinn! Oh, nu har jag 2 brev att skriva. Oj. Ja, det är många som tror att det är en bagatell att skriva ett brev. Ja, visst, för den som inte har provat. Men för att skriva ett brev så måste man ha ett pappersark, penna, bläck, stearinljus och sigill. Har du tänkt på det? Sigill? Ja, sigill. Ja, laxigillet som man förseglar breven med. Det är inte klokt vad mycket man ska komma ihåg bara för att skriva ett brev. Han glömde att komma ihåg lacket till sigillet. Ja, det är så sant. Man blir alldeles yr i huvudet. Skriver ni där inne? Ja då! Men Pernille, var är mina skrivdon? Ja, här så har vi brevpapper. Här så har vi lacket och här det mycket omtalade sigillet. Ja. Pernille, vad skulle jag göra utan dig? Du har ju memorium lokalem. Va? Pernille. Än? Jag undrar.
Men... Är det någon här inne som har sett min stora träslev? Nej, men det är hon alldeles konfys. Här står jag i stora affärer. Och så kommer ni hela och koncentrerar det hela med köksredskap. Ja, för den brukar alltid ligga i den översta lådan till höger om spisen. Men nej, då, det gör den inte. Nej, så nej. Hon kommer till den befängda slutsatsen att den har flyttats ut i salongen. Den kanske har fått vinga den flygande sleven. Nej, det var en helt vanlig slev. Men skiljer själva utan den så blir det ingen, ja, då blir det ingen gröt imorgon. Ingen gröt, då har vi ingen kokerska här imorgon. Så, försvinn! Ja. Förresten, har hon matat hönsen idag? Nej, de ska inte matas, de ska ätas med curry, dragon och citron. Oh, var är ostskalkarna som jag skar till hönsen igår? I ostskalksburkslådan här. Ja, tack så mycket. Där var den. Ja, ja, pull, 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 pull. Åh, oh, vad bra. Han kommer precis i den här titeln. Innan han blir upp med att skriva. Så, gå nu fram till honom. Pull. Ja. Pull. Min herre. Jag ber ödmjukast om ursäkt. Jag har något att dryfta med honom som berör såväl mig som er. Ja, vad är det? Fattar jag kort, för jag har ont om tid. Jag är son till Jeronimus Kristoffersen. Ah, jag känner monsieur Kristoffersen. Er far, det är en bra karl. Jag har kommit på min kära fars inrådan. Skriver ni där inne? Det gör vi. Jag ska bara se hur långt de har kommit. Ursäkta mig ett litet ögonblick. Hallå! Ah, guten Herr, Sie sind ja aufgestiegen und klar für eine kleine Barbierung, ja? Was für ein Ding? Aber hallo, ich bin schon zweimal hier heute gewesen, um die Herren zu barbieren. Aber die Herren waren noch nicht aufgestiegen. Du siehst aus, som om du nicht ein Scheiße verstår. Pernille, jag förstår inte ett skit. Nej, det är det han säger. Vi förstår nicht so gut Deutsch, nur Schwedisch. Ja. Was? Bitter Schwedisch. Aber hallo. Alla kunde förstå tyska 1723 och det var väldigt vanligt med tyska barberare. Alltså, hallå! Bitte schwedisch! Jawohl, jawohl! Bitte schwedisch! Ja, ja, oh, das ist hofflös! Ja, oh. Oh, bitte, bitte! 99 Luftballon! Ah, det är ett verruchtansvärt Wetter vi har idag, nicht wahr? Ja, det kan man säga. Ja, ju länge man lever, ju värre blir det. Vi är så här i Svartheim. Ah, herren, har vi vielleicht gehört vad som har skett de senaste dagen? Har han das gehört? No, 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 nein. Ah, du ska ju alla detaljerna delen. Mm. Alle. Ein Matrosenfrau, Viken, har på en gång fött 32 kinder, 32 barn. Och ändå var hon inte tjockare än vilken harande kvinna som helst. Hur kan man das begreifen? Ja, det kan man inte begreifa. Vi har inte tid att bry mig gärna med det, det är verkligen sant. Ja, det är vara så sant som jag här står. Jag kan alla detaljerna gälla. Ja. Ja, alla kinder blev döpta, men dog strax därpå. Aha. Genau, precis som den holländska grevinna, där födde 365 kinder. Ja. Och alla... Vad är det nu? Ja, god morgon, patron. Jag har pengar för 2 pund korn och tamsvin och det är uppfött i ett stall. Nej, ett stall? Ja, det är det nya. Grisarna står i stall. Ja, ja, jag ska i alla fall ha betalt för 3 pund korn. Jo, jag vet väl, han må efterskänka med 1 pund, för tiden har i år varit värre än de har varit. Värre än de har varit? Ja, vädret har varit värre. Vädret har varit värre att vara än det har varit. I vart fall har det varit värre att vara bonde. Mycket värre väder än vanligt väder var dag. Det var värst. Värre än värstens värre. I bönder ska vi alltid klaga. Ja, men vi som har högtliggande marker har ju inte fått så mycket i år. Nej, jag har inte heller fått så mycket i år. Nej, jag talar om kornet. Det såg mycket ut när det stod på åker. Men fan, ta mig patron. Vi får mindre i år än förra året. Men... Folk betalar inte ens en riksdaler per tunna på torget. Vet han vad marknadspriset är nu? Nej, jag har inte tid att bry mig gärna med det. Men jag ska i alla fall ha betalt för 3 punds vikt. Ja, jag skulle så gärna vilja. Men han måste ha tålamod med. Men så lovar jag att jag ska betala både skatten och arrendet. Det säger du varje år, det blir ju aldrig till något. Men sen när kreaturen får skabb så drabbar ju hästen också. Så måste jag låna grannens häst för att plöja. Och det är inte billigt när man har... Men vad är det nu? Aha, han ville att jag skulle ta mot till nya kläder. Nu? Ja, nu. Ja, men vänta. Ibland kommer allting på en gång. Min far sa allting. Antingen är det förstoppning eller så är det den skiten. Och idag känns det som det är en salig blandning här, känner jag. Oj, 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 oj. Ja, men det tar bara en liten stund. Ja, men mät då! Åh, gud! Stämmer pengarna för 2 pund korn?
Ja visst, ja, vänta. Jag hann inte räkna pengarna. Så. 21, 22, 23. Nej, vad gör du? Jag mäter. Till de nya kläderna. Ja, ja, ja. Mät då. Var var jag någonstans? 23. Tack, min skatt. 45. 23, 24, 25. 26. 26, 27. Vänta! Nej, nej, nej. Nu kände jag. Det är inte klart här, känner jag. Aj, aj, aj. Här måste till stora grejer här. Aj. Vad är det? Ja, ja, ja. Ja, men... Vad är det? Mäten. Ja, ja, men 28, 29, 30... Vad gör du? Jag mäter. Till de nya kläderna. Ja, 31, 32, 33. 83. Vänta, Pernille. 34. Tack, min skatt. 34, 35. Här, du kanske inte kommer så rycka in annan, tack. Ja, men du är väl klar? Nej. Ja, men herregud. Du måste vänta tills jag har klart. Ja, gud, förbarma över den som har så mycket att man inte klarar av. Men då har jag anställt fyra stycken skrivare, varav en alltid sjuk. Skriver ni dig nu? Ja. Ack, nådig herre. Va? Vill han inte tala några ord med denna främmande herre som har väntat så länge? Attans, det var så sant, ja. Vad är det? Nu! Nej, inte nu. Ja, då vet inte jag. Nej. Nu är jag och kan inte hålla kurs. Färdig! Pernille! Han torkar sig själv. Men vad gör du? Jag mäter. Till de nya kläderna. Försvinn! Ut allihopa! Kom tillbaka sen! Ut! Ut! Titta här då. Ja, men titta här. Ja, titta där. Så. Ja, då. Så. Förlåt mig, men så att ni fått vänta så länge. Men ni ser ju själv hur överhopad av arbete jag är. Så, vad kanske det känns med? Ja, jag är ju son till Geronimus Kristoffersen och har min fars goda minne kommit för att uppvakta hans kära dotter som jag sedan en tid hyser kärleksfulla känslor för. Ja, men så, jag tackar för hans intresse. Men må jag ta mig friheten och fråga, vad har ni uträttat? Ja, min far har ju definitivt inte snålat med min utbildning. Nej, nej, nej. Han har låtit mig resa utomlands och låtit bilda mig i galanta exerciser såsom dans och fäktning och åtskilliga språk, ja, förutom latin. Så. Ja, ja, ja. Det är nog bra. Men jag behöver en svärson som kan föra pennan och vara med behjälp i mina affärer. Ja, men vad det angår så kan jag visa prov på min skrivkonst genom åtskilliga brev. Jag bär i min ficka också, men jag tänker ta mig friheten att visa. Det är brev på såväl franska... Skriver ni där inne? Det gör vi! Se här, åtskilliga brev på såväl franska som latin. Ja, men det, monsieur, det är inte sådana här skriverier jag behöver. Kan han bokföring? Nej, vad ska jag med det till? Det är vad jag behöver. Jag har ingen användning för sådana här skriverier. Min dotter ska äkta en duktig bokhållare. Och eftersom min herre inte förstår sig på bokföring så nu får inte han ta illa upp. Så avvisar jag hans begäran. Va? Men alltså, jag lär mig gärna bokföring för hans dotters skull. Nej, vad hände här nu då? Där var du. Nej! Sånt ska man lära sig från barndomen och för övrigt. Så har jag redan lovat bort min dotter till bokhållare Erik Mattsens son Peder som lär vara en bra person och går i sin fars fotspår. Så det har ni? Jag är säker på att unga fröken aldrig kommer att äkta en sån där siffernisse. Vad säger han? Alltså jag förstår inte hur min herre kan lova bort sin dotter till en sån där pedant som sitter och fnuttar med nufflor och plussar och minussar. Vad var det jag trodde, Pernille? En sån sprätt! Va? Som kallar duktiga människor pedanter. Bokhållare Peder kommer att vara mig till stor hjälp i mina affärer som har växt mig över huvudet. Jag förstår inte, en man som inte gör något kan ha någon verksamhet. Jag har så mycket att göra att jag inte hinner äta och dricka. Pernille! Han säger att jag inte har någonting att göra. Du vet bättre, du är mitt vittne. Han sköter 10 mans arbete. Ja. Oj, oj, oj. Det är hans ovänner som säger att han inte har någon verksamhet. Förutom mig så har han 4 skrivare anställda. Är inte det bevis nog på att han driver affären? Ja, och jag kommer anställa flera. Men vad är det? Skriver ni där inne? Ja, det gör vi. Jag måste se hur långt de har kommit. Ursäkta mig. Vänta. Jag vet vad jag sa. Ta det här brevet. Skynda dig till Old Fuchs. Han måste komma hit och hjälpa mig nu. Skynda.
Jag kan försäkra min herre att hans dotter aldrig kommer gifta sig med den där pedanten. Vem skulle förhindra det? Ja, det ska jag. Och deras egen dotter. Det var värst. Jag lovar. Det blir inget. Jag lovar att min dotter är gift med Peder Bokhållare innan solen har gått ner. Adjö, monsieur. Jag har inte tid att prata med. Så. En sån impertinent sprättsnopp! Ha! Hade det inte varit av respekt för henne, jag hade gett honom på käften. En sån. Ja, min son reste utomlands och lät mig dansa och fäkta så kan skriva brev på franska och latin. Fjant! Va? Och sådana synpunkter. Vad en respektabel man vill ha som make till sin dotter. Oh, och så står här och föraktar bokhållare. Ja, nu har jag mycket att göra. Och så ska jag tala med min dotter. Leonora! Ja. Oh. Kära dotter. Pappa. Jag har mycket arbete. Ja. Mycket att göra. Jaha. Mycket att stå i. Ja. Men din lycka går före allt annat. Och tack, kära far. Ja. Jag har tänkt på ditt giftermål. Ja. Och tack. Tack så mycket, far. Jag tänkte du skulle fira bröllop innan kvällen. Hörde jag bröllop? Ska det vara någon mat till det bröllopet? Försvinn! Oh. Om det är kära fars vilja så... Nej, inte du, kära barn. Nej, jag behövde ju inte fråga dig först innan jag lovar bort dig. För jag vet ju att du lyder din gamle far. Ack, älskade far! Jag får ju precis den som jag älskar allra mest! Det är den person som jag nämnde för dig igår kväll. Ja, fast pappa sa nog inte någonting om någon bestämd person igår kväll. Ja, de kanske glömt bort det då. Ja! Jag har 100 saker i huvudet, ändå minns jag mer än vad ni gör. Det här, det är en ung, respektabel person. Ja, det är han. Som har en rättskaffens man till far i vars fotspår han ska följa. Ja, men det tvivlar jag inte på. Inom 4 år så kommer han att vara stans bästa bokhållare. Va? Men pappa, va? Leander är inte bokhållare. Nej, han heter inte Leander. Han heter Peder och är bokhållare Erik Mattsens son. Men vad säger du? Va? Det skulle ju vara Leander. Va? Leander, här är Hieronymus son. Nej, mitt kära barn. Va? Det är inget gott parti för dig. Den sprätten, han var här alldeles nyss. Jag sa bara, nej, direkt bara. Nej. Vilket elände! Ska du gifta bort mig med en sån där bokhållare? Nej, sluta nu! Mina affärer tillåter mig inte att prata mer med dig. Gå in på ditt rum och gör dig klar och gifta dig med en unge bokhållare innan kvällen. Nej, pappa, jag vägrar! Pernille, förklara för henne hur man uppför sig mot sin far. Ja, det ska jag göra. Och det, precis som han vill höra. Bra. Precis som jag gör med allting annat. Ja. Jag går in i stora rummet där kanske man kan få lite arbetsro. Man ska föra någon bakom ljuset så måste man först se till så att den personen litar på en. En duktig tjänare som vill få sin vilja igenom måste studera sitt härskap mycket noga och ta efter dem. Det här har jag räknat ut. Så när han klagar över sitt arbete, då klagar jag också. När han skriker, skriv ni! Då skriker jag också. Och när han torkar svetten ur pannan, ja! Då torkar jag också svetten ur pannan. När han för sina affärers skull vill gifta bort sin dotter med en bokhållare, då prisar jag det valet, även om jag i själ och hjärta är helt emot det. Åh, Pernille, du måste rädda mig. Hur ska du stoppa det här dumma bröllopet och få mig i Leanders armar? Jag har en plan. Va? En dubbelplan, en tvillingfödsel. Och Leanders kamrat Old Fuchs, han ska vara barnmorska. Jag har fått ett bud efter dem. Här kommer de, Leander.
Kalla käraste jungfru, det är din fars bestämda nej. Alltså, jag har aldrig upplevt en så svår stund. Ack, Leander, den var svår för mig också. En mycket, mycket svår stund. Kära vänner, nu får du ha sluttackat. För jag har stora planer som ska sättas i verket. Ja, men vad ska vi göra, Pernille? Vad är din plan? Min plan? Ja. Tror nådig fröken att en plan är nog? Nej, nej, nej. Det är så många förvecklingar och svårigheter i det här att jag flera gånger har varit på väg att ge upp. Ack. Men snälla Pernille, berätta. Vad är det du har hittat på? Missjö. Kan ni spela en förläst bokhållare? En riktig petimeter, det är det viktigaste. Ja, det han inte kan, det ska jag nog lära honom. Bra. Känner ni Erik Madsen, bokhållares son, Peder? Jag har sett honom på stan flera gånger. Bra. Peder, alltså Leander, förklädd till Peder, ska anhålla om Leonoras hand. Det är det första steget, ja? Ja, på den här första punkten gör jag en anteckning. Ett, har herr Filgersrej nyligen talat med Leander. I så fall kommer han ju känna igen honom bakom masken. En man vars huvud är så fullt av affärer som en stack i fulla myror känner inte igen folk. Ofta har han till och med svårt att känna igen mig. Ja, häromdagen stod jag länge och pratade med mig, trodde att jag var Magdalene. Tror inte ni att jag tänkte igenom det här? Men när den riktiga bokhållaren kommer så avslöjas ju hela bedrägeriet. Kommer inte att avslöjas. Leander ska vara här klockan 2. Förklädd till Peder Pedant för att fria till Leonora. Jo, det är en timme. Jag upprepar, en timme innan den riktiga bokhållaren kommer. Och när han kommer, då ska vi se till att veckla in herr Filgersrej i så många brådskande affärer att han inte får tid att tala med honom. Tror du att Peder Pedant bara går utan sin brud? Nej, han kommer att lämna huset mycket nöjd och glad, för här i huset har vi en giftaslysten hushållerska. Magdalene. Han har många gånger lovat att skaffa henne en man. Jag kommer inbilla henne att Peder Pedant ska fria till henne. Och han kommer tro att Magdalene är Leonora. Va? Ett ögonblick, det är en alldeles för stor plan för en piga som du. Och alltså Magdalene, är inte hon lite till åren? Och ja, man kan ju tänka sig att han inte tänder på henne. Sådana som han tänker bara på pengarna. Och så kan jag få Magdalene gift och så blir den här komedin ännu roligare. Och jag ser faktiskt mycket gärna att Magdalene blir gift med den här bokhållaren, okej? Okay? Okej, okay, lycka till Pernille! Papp, stopp! Vad tror du ska... Tror du att du bara ska titta på, eller? Jag råkar parkera min häst på en handikappplats. Nej, jag kan inte se vad jag ska göra i det här. Om det inte är så att du också vill se mig gift med en eller annan. Ja, du ska få göra. Först så ska du komma bud från Leander där han hotar stämma henne för att han vill gifta bort sin dotter med en annan. När Filgersrej får höra det här så tänker jag råda honom att anlita en riktigt bra advokat och att han snabbt sätter igång det här bokhållarbröllopet för att undanröja hotet från Leander. Men när advokaten kommer så säger han bara att Leanders hot är verkningslöst och inget att bry sig om. Men det säger inte advokaten. Nej, hur vet du det? Vem tror du är advokaten? Ja, det vet jag. Nej! Du ska spela många roller! Först kommer du som bud med hot om stämning från Leander. Sen byter du om och spelar advokat. Och en advokat så galen att du får Filgersrejs huvud och snurra runt. Du gör dig klar, du skaffar nödvändiga kläder, du gömmer dig på kammaren tills jag ger dig tecknet. Och tecknet det är... Det är allt vad du ska komma ihåg, resten sköter jag. Herr Filgersrejs ilska och förvirring, det är hjulen i vårt maskineri! Ja, men om maskinen går sönder, vad händer då? Ja, om det misslyckas, då väljer jag ändå dig. Nej, jag tar hellre mitt eget liv än att gifta mig med den där pedanten. Jag vrider nacken av fröken om hon blir madame Peder bokhållare. Ja, men alltså det här giftermålet med Magdalene, skulle vi inte kunna ta och strunta i det för att göra det hela lite enklare? Skulle inte du ta och hålla käften och göra vad jag ber dig om? Nu vill jag se hur Leander klarar av att spela pedant. Ja. Varsågod Leander, scenen är din. Boom! Ja, fast det kan jag inte, för en Olfux gett mig lite instruktioner. Jag vet men inte han får väl hjälpa ska... till? Ja, jag ska hjälpa till. App, du måste få in dig i kroppen direkt. Varsågod. Okay. Upp på scenen, Leander. Okej, okay. Föreställ dig att jag är herr Filgersrej. Pernille, jag är färdig, torka mig i vars dotter du ämnar äkta. Tala som en pedantisk bokhållare. Varsågod. Magi.
Jo! Kör, det är bra. Jag är här ankommen på min pappas anmaning. Jag är här ankommen på min pappas anmaning till vilken affir ska jag behagat proponera för att sedan... Nej. Alltså, har du sett Peder Eriksen när han talar? Hela hans uppenbarelse är ju som en präktig fågel. Du kan inte bara stå så här. Du måste flytta på den. Så här ska det göras. Se och lär. Ungefär så här. Hej! Ja, Peder Erik Madsens äldsta ättelägg, barnafödd i Ålborg, staden, inte spriten, har infunnit mig här idag för att advertisimera min ytterst ringa person och begära till äkta maka hans vördade kära dotter som ni högst gunstigt lovat min kära fader Erik Madsen bokhållare, säger Erik Madsen bokhållare. Och det är viktigt att få till de här bokhållarmanerna som de kör med. Du kan till exempel skvätta luft, det är tjusigt, titta är bra, så tjusig jag är. Du kan trycka luft, och så kan du picka efter frön så här ibland. Och så fortsätter du. Detta tillskriver sig enbart min gunstiga herres gudhet, icke mina förtjänstfulla meriter, ty när jag jämför mig själv med jungfrun är jag inte ens värd att knyta hennes skosnören. Precis som den svarta tavlan i storlek och viktighet står över den lilla kulramtavlan. Sålunda och icke annorlunda överträffar jungfruns dygdestånd och villkor mitt härliga stånd. Ja, tack. Hon är den svarta tavlan och jag har hennes in till döden underdåniga lilla krita. Okej, tack. Det är bra. Det är fint. Jättefint. Bra spel, närvaro, levande. Kanske inte behöver vara fullt så långrandig. Nej, vi kanske kan korta det lite. Jag måste bara fråga, vad får du ut av det här? Jag tänkte väl det. Leander, kom, låt oss repetera enskilt och skaffa lite kläder. Bra det, Lelle. Ja, tack. Pernille, ja. Jag är rädd att den här planen inte kommer fungera och att folk kommer tala illa om mig för att jag lurar min egen far. Ska det gå bra, ska du se. Nej, men det är klart. Om inte kärleken är starkare än så, då har jag ett annat förslag. Ja. Och det är så här, att du säger adjö till Leander och sen så blir du Peder Eriksens Leonora. Nej, Pernille! Vadå? Om du börjar tvivla på att det är värt att lula sig till för att få något. Ja, men jag tvivlar ju inte, jag säger bara att den här adjö, planen... Adjö, Leonora bokhållare. Men jag dör av sorg! Ja, ta hand om dig nu, madame Kulram. Va? Nej, Pernille, stopp! Om du överger mig, då tar jag livet av mig. Varsågod. Nej, men jag gör det. På allvar. 1, 2, 3. Aj. Aj, aj. Aj. Tack. Jag har. För din skull. Bryt min hjärna så att jag nästan blivit galen. Sen kommer du. Säger att det är syndigt att luras lite. Ja, men är det inte det? Och hjälp mig snälla, Pernille. Har du överhuvudtaget tänkt på vad jag riskerar när det här avslöjas? Förlåt mig, kära Pernille. Kan du inte hjälpa mig? Snälla, snälla, snälla. Kyss min hand och be om förlåtelse. Förlåt mig, kära, kära Pernille. Det är klart att jag gör god. Ja! Nu är allting bra igen. Ja. Nu kommer Magdalene. Va? Göm dig under bordet för att höra vad det handlar om. Ja! Så, låt komedin börja. Ja, unga fröken, ser ut som att din förlösning är nära. Utlösning. Förlösning. Yes. Det ser ut som att du ska gå i brudsängen att. Ack,
Är det sant, Pernille? Ja, det är ganska sant. Med vem, Pernille? Med vacker, välbärgad, ung person. Mitt hjärta bankar av glädje. Med en som kan sin bokföring. Med en som i multiplikation och subtraktion är som Alexander den store. Den store! Med en som vet att använda sin krita. Och blyertspenna. För att räkna ut hur många vattendroppar det finns i Öresund. Och han har lovat att han ska hjälpa till i hans affärer. Han får gärna använda honom på dagarna. Bara jag får hans krita. Ja, tack. Och blyertspenna. Ja, bara jag får ha dem om natten. Ja, vem vill ha en man på andra villkor? Men alltså, ser han bra ut? Han ser så bra ut att jag blev helt lamslagen när jag såg honom. Ja, han har en min och ett utseende som om han hade fått stort A i prästexamen. Hans gång är så behärskad och ärbar som om han gick i ett graningsfälje. Ja. Men alltså, har han något i... i pungen? Ja. Det lär du bli varsen när ni blir gifta. Och även om man inte har några pengar i pungen, han är god nog att med penna och kul ram kunna försörja henne. Jag är så rädd att han kommer att glömma bort det igen. Nej, det ska nog gå bra. Allt som man behöver göra är att tala med bokhållaren och ge honom ditt ja. Jag menar, om inte du tror att du blir nöjd, jag svär, jag tar gärna honom. Du kan fara och flyga. Det är mig han har friat till. Ja, ta det lugnt. Jag menar bara om man inte är helt tillfreds med dig. Kanske tycker att du är lite väl, ja, men du vet. Mogen, då har du väl ingenting emot att jag tar honom. Hur gammal tror du att jag är? Jag 40. Tänk! Det trodde jag med. Ja, men för ett tag sedan så såg jag efter. Och då såg jag att jag, helt ärligt, inte är mer än 30. Ja, jag hittade min födelseattest underskriven av min far och han ljög aldrig. Tänk, vad det är lätt att räkna fel. Nej, men här går ju alla tror att jag är 24. Jag är helt säker på att den dagen jag ska gifta mig ser efter i mina fars underskrivna papper visar sig att jag inte är en dag över 16. Ja, där ser du. Det är så lätt att räkna fel. Men när kommer han? Han kommer hit klockan 3 i eftermiddag. Är det så att det är bäst att hon går och snofsar till sig nu? Och glöm inte vad hon har lovat mig, för jag har övertalat henne till det här. Hur mycket var det? 50? 60 riksdaler. Ja, du ska få dina 60 riksdaler, det lovar jag. Så, nu ska jag gå och piffa till mig lite. Prova några av mina klänningar, så kan du få vara smakråd. In gammal Magdalena. Så, och in på din kammare. Ja, jag vet. Hörru, ja, 30 år. Blir det något bröllop? Ja, om Gud är god, vinden följer och korsetten inte spricker blir det nog så. Då gör jag recept. Tartlet av vekpers och pralle är choklad blanc. Åh, vad är det? Skitgott. Ja, så där ja, då fick vi första akten på plats. Men, sitt kvar. Så, lugnt och fint, ingen lämnar sin plats. För på Holbergs tid skrev man 3 akter och hade 2 pauser. Men ni stressade nutidsmänniskor. Ni har ingen ro. Nej. Ni vill snabbt. Vet hur det går. Så därför spelar vi vidare och tar paus efter andra akten. Om vi hinner, vill säga. För det är sjukt mycket nu. Och om ni fryser, finns inget bättre sätt att bli varm på än att applådera. Jag har inte.
Pernille, jag blir tokig när jag tänker på den här sprätten som var här i förmiddags. Som påstod att jag inte hade någonting att göra. Kan bli tokig på sånt, Plateren. Ja, och Pernille, jag har pratat med bokhållare Erik Madsen idag. Jaha, vad bra, vad snabbt. Har han redan varit där? Det ska bli väldigt roligt att träffa sonen Peder. Klockan tre får du se. Ja, om han inte kommer ännu tidigare. För du vet, nyförälskade, de gör gärna det. Det får jag verkligen inte hoppas. För vi har nämligen 5-6 bröllopsbrev som ska skrivas och skickas med buten av vänner. Kan de verkligen komma på bröllop med så kort varsel? Nej, det är bara en formalitet. Jag har inte tid att hålla bröllop. Vi ska bara skriva under de här kontrakten i några vittnesnärvaro så att det är klart ikvällen, så får den där sprätten som var här i morse långnäsa. Ja. Pernille, du kan också sätta dig och göra en kopia. Ja, skrivare. Fattar jag, saxa? Pennan från örat. Klipp! Färdigt. Klipp! Och doppa pennorna. Doppat. Doppat. Skriv. Så som det behagat himlen komma. Fick ni med det? Så som det behagat himmelen. Just det. Min dotter Leonora och signor Peder Eriksson bokhållare komma. Har ni det? Min dotter Leonora och signor Peder Eriksson bokhållare komma. Ja, just det. Är det min ödmjuka önskan? Är det min ödmjuka... Hönsen! Hönsen! Någon har släppt ut dem igen! Någon har släppt ut dem igen! Det är den här förvaskade köksan! Hjälp mig! Jaha! Som om det skulle vara mitt fel! Jag ska laga all mat, jag ska göra alla uppköp och jag ska passa hönsen! Och till råga på allt så har slevjäveln försvunnit! Flytta på dig, gröngöling! Allt ska man tänka på själv. Hon har en sak att hålla reda på. Och så glömmer hon att stänga dörren om hönsen. Så, Jens Krita, läs. Jens Krita, läs. Menar han Jens Sandbyggs eller Kristen Krita? Jag menar det jag säger. Men Jens är ju sjuk. Ja, vem är du? Kristen Griffel Krita. Ja, läs. Är det min ödmjuka hönsen? Nej. Är det min ödmjuka önskan? Fick ni med det? Är det min ödmjuka önskan? Det har vi skrivit här. Ja. Så, att ni hedrar oss med er närvaro vid ingåendet av detta äktenskapskontrakt. Punktum. Fick ni med det? Ja. Nämnda äktenskapskontrakt är ämnat att ingås den 1 april. Klara? Mm. Anna. Nej. Anna! Den förbaskade köksan! Anna! Herrn skrek. Där är ni. Har han hittat min slev? Kom. Inte pilla. Ja. Alltså, den svarta hönan får inte gå tillsammans med andra hönsen. För de bara hackar på henne. Ja. Hör du vad jag säger? Hör du vad jag säger? Såna är höns. De hackar på den för att den är svart. Man skulle kunna säga att det är det svarta fåret då, fast det är en höna. Men vad yrar du nu om? Vi pratar om höns. Mm. Inte får. Höns är nyttiga. Höns får ägg. Får. Nej, får inte. Får. Och duttig publik. Ja, nu pratar vi. Ah. Nu pratar vi inte om det. Du vet hur mycket den svarta hönan. Jag älskar den sedan i julas. Han har lagt ju minst Kristoffer Feder med sig pengar. Ja. Du ska hålla reda på hönsen och gässen och hästarna och korna. Titta efter i huvudboken. Nej. Hur många ägg har den svarta hönan lagt i år? 40. Jaha, var står det? Där? Ja. 40 ägg? 40 ägg. Ja, vad hon i övrigt har lagt är inte antecknat. Nej, men vad skulle hon ha lagt om inte ägg? Muffins! Det är ju för fan en höna. 40 ägg, det är min bästa värphöna. Håll ett öga på henne. Ska jag göra här? Bästa platsen för den där hönan, det vore grytan. För där fick den ju i alla fall vara i fred. Tack, Anna! Ja. Åh! Var slutade vi? Läs!
Jens Sandbyx. Läs. Ja, men Jens Sandbyx är ju sjuk. Jens Kulram då. Men vem menar ni? Det finns ingen här som jag heter. Jag menar det jag säger. Är det kristen herren menar? Vem är herren? Ja, det är han. Det är jag. Läs. Första april. Första april vadå? Nämnde äktenskapskontrakt är ämnat att ingås första april här. Ja, så, nu är det bråttom. Vi fortsätter. Första april, parentes. Detta måste ske av olika skäl skyndsamt. Klaudatur. Klaudatur. Slutparentes. Slutparentes. Jag lever i föreställningen att det knackar på dörren. Vad var det jag sa? Friare, de kommer för tidigt. Nej, fan. Högst nådiga herr patron, gynnare och mecenat. Precis som påfågeln skäms över sina fjädrar. Ben! Ben! Liksom påfågeln skäms över sina ben. För det är över dem han skäms. Vad fnissar ni åt? Se till att ni har skrivit ordentligt medan jag lyssnar på den unge mannen. När påfågeln med skammens rodnad betraktar sina ben, lika och sammaledes gör jag, Peder Eriksen, ovärdig bokhållare. När jag betraktar och besinnar min härkomst, mina meriter och min ekonomiska ställning, då skäms jag tillsammans med påfågeln. Men när påfågeln däremot ser på sin fjäderdräkt, då bröstar den sig. Psh, psh, psh. Och när jag betraktar och besinnar min förestående lycka och välgång, då bröstar jag mig med påfågeln. Då känner jag mina obligationer stiga. Obligationer! Ja, det är en liknelse vi bokhållare gärna använder oss utav. Ja. Kunde jag låsa kursen här och avsluta alla konton, skulle jag på stående fot placera mitt hjärtas lån. Utmärkt! Ty, liksom känslor. Nej. Avskrives år efter år. Till syndafallet ränta stabilt. Till räntefallet syns stabilt. Min valutas kurs är inte mot en sådan dygderik och förnäm jungfrus vars skosnören jag icke är värd att knyta upp. Utmärkt, utmärkt. Det räcker. Men han får inte sätta sånt ringa pris på sig själv. Ni ser ju själv av det val som jag har gjort vilka höga tankar jag har om hans person. Ja, min dotter, hon kunde bli bortgift mycket, mycket bättre ståndsmässigt. Men jag har uteslutande sett till dygd och flit. Och därför valt honom framför många, många andra män. Jag tackar mjukast. Ja. Brevet. Vad sa? Brevet här. Brevet, ja, tack Pernille. Ursäkta mig ett litet ögonblick, bara tålamod. Jag håller på att skriva brev till några vänner att min dotter ska skriva äktenskapskontrakt för museet ikväll. Jag har bara en rad kvar. Som ni behagar. Nej. Så. Var slutade vi? Läs, Nils, Hans, så, tig, rädd och bräst i bebe. Lars Bläckhorn! Ja. Det sista var parentes. Men det räcker inte före det. Ja, det sista var... Jag lever i föreställningen att det knackar på dörren. Nej. Att han har den vänliga godheten att infinna sig till den tid komma. Fick ni med det? Att han har den vänliga godheten att infinna sig till den tid komma. Fick ni med det? Jag förblir städse vårt ramble och tre oisson servitör. Men Pernille! Jag är inte så bra på det sista latinet än, okej? Okay? Ja, men se efter hur de andra stavar. Ja. Ja, nu kan han i fortsättningen kalla mig för svärfar. Och jag kommer kalla honom för min son. Nej, och nu återstår bara att ni pratar med min dotter själv. Nej, ni måste förstå. Jag vill inte höra det, säg svärfar. Nej, men ni måste för... Ja, det, nej, det är inte nej, jag. Det är ja, ju... men, ja, men säg svärfar. Ja, men han tar fel, det är inte jag som ska ha hans dotter. Jag heter Jonas. Ja, för jag har så mycket affärer i mitt huvud. Vem är ni egentligen? Jag heter Jonas Andersen och jag är kusin med brudgummen. Jag är bara en
klåpare jämfört med hon. Jag bara en nolla när det kommer till bokhålleri och räkning. Och jag Nej. Jag kysser hans fötter för allt han har lärt mig om en bokföring. Och nej. Berömmer de inte bara för att han är min kusin? Nej, han har få över mig när det kommer till former av uträkningar. Precis som det finns en regla de tre har det nu kommit en ny regla tre eller Eders regel. Det låter nästan som musik i mina öron. Pernille, hämta Leonora. Ja. Så, då kan han ju själv rekommendera sig till min dotter. Hon tyckte först det var mycket underligt att jag lovade bort henne till en bokhållare. Men det säger jag. Om jag så hade haft 100 stycken döttrar så jag har lovat bort dem alla till just bokhållare. Och bokhålleriets vägnar ber jag att få tacka. Nu, min dotter. Skrivare, gå in på kontoret. Kontrollera att alla brev där adresserna att de är för dit och adressaterna spatt ut i hit du vågnit där. Nu! Iväg! Kära dotter. Och kära lilla söta pappa. Ja, jag kom ju underfund med vilken synd det är att sätta sig emot sina föräldrars vilja. Ja. Jag är väldigt, väldigt nöjd med det val som kära far har gjort. Ja. Det är faktiskt en mycket tilldragande person. Ja, mitt barn, jag har det alldeles för kär att jag skulle lova bort dig till någon som inte nu skulle bli lycklig med. Ja. Så, gå och prata med varandra nu, hopp iväg. Ja, hopp. Allra käraste jungfru och tillkommande brud. När jag tänker på att den nuffra och nollor som jag sysselsatt mig med är så högt ansedda i deras fars huvudbok går mitt förstånd i konkurs och likvidation. En nolla är bara en ring utan innehåll och själv är jag bara ett litet streck i naturens huvudbok. Men om det lilla strecket kommer in i jungfruns nolla, då sker det något. Peter! Här är ringen din far skaffa för att ge unga fröken. Ja visst. Oj. Min fader sänder sin ödmjuka reverens och önskar att skön jungfru tar emot denna ring och min hand som ett tecken på min kärlek. Och jag tar emot den med stor tacksamhet. Ja, det ska ju inte räknas som en förlovningsgåva, bara som ett litet kärlekstecken. För precis som en ring rund och varken har början eller slut. Tack så... kära barn, ni får sluta nu, för annars man gråter. Jag kan inte höra. Jaha, jag kanske var dem att det var maten som kokade över där ute i köket. Anna! Det är bra, ni spelar era roller utmärkt. Ja, fast det går lite hackigt för mitt sjön. Du kan inte säga att unga fröken är nolla som ska ha ett streck. Nej, det är sant. Jag blir så jävla nervös. Ja, men nu är vi i alla fall förlovade i fars åsyn. Men akt, Pernille! Nej, ingen män och inga akt, fröken. Låt mig sköta resten. Ja. Vad händer när den riktiga bokhållaren kommer? Vad händer om himlen ramlar ner? Låt mig sköta rulliansen. Jag är chef, ni är underhuggare. Ni ska inte försöka tänka själva. Ni ska bara göra som jag säger. Ställ er där nu. Nej, jag vägrar att köpa en ny slev. Jag har inte tid med det. Mina verksamheter är som snöbollar. Ju mer jag driver på dem, ju större blir de. Ja, vi får väl se. Vi får se. Vad gör dessa främmande herrar här? Vill herrarna tala med mig?
Inte alls, det är ju herr svärson. Ja. Förlåt, men jag har så mycket affärer i huvudet. Då, käre svärson, är ni nöjd med mitt val? Nej! Jo. Ja. Käre svärson, där var ni. Ja. Käre svärson, har min dotter de kvaliteter som får ett hjärta att banka? Mitt hjärta det bankar så jag knappt kan stå upprätt. Ja, jag ser det, ja. Så, utmärkt! Då blir det bröllop i afton! Pernille, ja? Finns det någon prognos när det hela kan påbörjas? Mm, ett ögonblick så ska vi se efter på schemat hur det ser ut. Och nej, det blir svårt före klockan 6. Va? För det är 6 brev som ska kontrolleras, undertecknas och förseglas. Sen dyker det säkert upp ett eller annat oväntat också. Det gör ju alltid det för här. Ja, det är sant, Pernille. Men då ses vi allihopa här klockan 6 med anhöriga. Själv tar jag bara med min bror Leonard och notarien. Så, au revoir. Kära svärson. Jag skulle behöva hans assistans. Det är en litet räkneuppgift som är lite för svår för mig. Nej, det går inte nu än. Nej, nu är den unge mannen annat att tänka på. Så det får bli en annan dag. Ja, men det är ingen stor sak. Och en man som besitter sådana räkenkunskaper kommer att ordna detta lätt och elegant. Nej, nu vill inte jag säga emot här på något sätt. Men att plåga en ung herre som har kommit för att fria till hans dotter med uträkningar, det gör man inte. Ja, men det är bara inte okay en bagatell. Ja. Här är problemet. En man sålde 100 tunnor strukna råg för 20 riksdaler, men hur mycket mer kunde han få om tunnorna inte var strukna utan toppade? Jo, 100 tunnor. Ja. Då ska man antalet tunnor gånger riksdaler. Nej, det går ju inte. Så att då måste man låna. Aj, här nu har de andra hönsen ihjäl den lilla svarta igen. Och va? De hackar och hackar nej, och nej. Hackar på henne. Nej, detta får inte ske. Vad de hackar ihjäl henne. Oh, tack, Pernille, men vad gör vi nu? Vi kan inte räkna ut hans tunnor med eller utan topp. Jag kan inte ens räkna till 5. Jag klarar inte av en sån jättelik uträkning. Nu ser du hur det går min stora plan, Pernille. Ja. Ut med er allihop. Ut med er, det enda vi kan göra. Kan ut med dig och ut med dig. Med dig med, ut. Skynda dig. Ja. Pernille. Anna påstår att ingen har rört den svarta hönan. Va? Nej. Färden, jag lovar, jag svär, jag såg själv med egna ögon hur de hackade på henne. Vad var vi nästan? Vi höll på Oj, du skulle sett Anna här om dagen. Om inte jag hade kommit i exakt rätt tid. Det hade skett en riktigt, riktigt stor olycka här. Vadå? Nej, jag kan inte säga. Jo, säg det. Ledsen, jag kan inte säga. Jag är helt lugn. Ja. Säg det bara. Ja, jag kommer in i köket och vad hittar jag där? Jo, jag hittar en inventarielista. Över hans kalsonger. Va? Den förbaskade kokerskan, hon hade tagit sig för att göra kapprockasill. Nej! Nej, han lovade att vara lugn. Jag kan inte vara lugn. Att röra mina saker är som att röra mina ögonstenar. Jag ska prata med henne. Nej, låt bli det här. Tack snälla du. Alltså, om man stal mina pengar så skulle jag eventuellt, kanske, kunna glömma det. Men här talar vi om en lista över mina kalsonger. Att röra mina tillhörigheter och mina saker är som att slita själen och kroppen på mig. Var är min svärson? Jaha, han tog ju avsked av honom och bad honom komma tillbaka klockan 5. Va? 5. Ja, just det. Ibland glömmer man det ena för det andra. Tror hon att jag kan komma ihåg om jag har ätit middag idag? Nej, det har han inte. För middagen står på bordet i köket. Då måste jag äta. Fort! Fast det är bara lite. Ja, klarar vi den knipan? Jäklar, Pernille! Där satte han oss verkligen på pottan med den där uträkningen av tunnor strukna och toppade. Jag fick honom att glömma dem, strukna och toppade. Ja, vad sa han såg att vi hade försvunnit? Jag fick honom att tro att han själv hade bett igår. Men lyssna, inom en halvtimme så är den riktiga bokhållaren här. Ja. Nu kommer han, det är bäst, gå ut och kom tillbaka som budet med brevet från Leander. Okej. 53 och 54, 55. Nej, oj, har han redan ätit? Vad snabbt. Ja, jag har väl aldrig tid att äta mig med. 58, 9,
Vänta, Pernille, Pernille! Gå in till skrivarna och se när man skriver klar sin alla breven. Jag kan det, ska jag göra. Ja, men nu! Ja, nu, okej, okej. Titta här vad som möter mig i dörren. Ett bud med ett litet som möter mig precis här i dörren med ett... brev till henne! Pernille! Ja? När någon frågar efter mig så måste du först fråga om jag överhuvudtaget är hemma. För så gör tjänstefolk i förnäma hem. Jag vet här, men är det så oförskämd att de galopperar rakt in, okej? Okay? Men vad är det här då? Pernille, ja? det här är från det här Leander, han som var här. Han säger att han har hört att jag har lovat bort min dotter till en annan. Och nu hotar han mig med stämning. Mm. Nå, vad har du för råd att ge mig nu? Mitt råd? Ja. Skriv till honom omedelbart och förklara det orimliga i hans agerande. Kanske kan få honom att avstå från att processa. Och sen så råder jag henne att anlita en riktigt bra advokat. Ja! Skicka efter en bra advokat. Ja, jag ber budet att skicka efter en riktigt bra advokat. Ja. Hej! Under tiden kan han ta och svara på brevet. Ja, ja. Vidimera. Protestera. Insistera. Släpp inte in någon här nu. Ja, alltså förutom advokaten. Ja, och barberan. Jag måste ju rakas. Vi får ju främmande ikväll. Jag måste rakas eller förställa in det här bröllopet. Nej, Jan. Jag råder här nog inte skjuta på bröllopet. För den där sprätten, han kommer göra allt för att förhindra det. Det är sant. Det ska ske ikväll oavsett hur lite tid jag har. Men släpp inte in någon så jag får skriva färdigt mitt brev. Nej, ingen annan. Bara advokaten och barberaren. Ja, oh, tack. Och... friaren? Ja, men han kommer inte förrän ikväll. Jaha. Tyckte att han bad honom komma tillbaka i eftermiddag. Men det kan jag inte påminna mig om. Nej, men han blir inte till besvär. Han får nöja sig och tala med unga fröken. Jag ska framföra hans ursäkter. Ja, bra. Men släpp inte in någon här så jag får skriva färdigt mitt brev. Åh. Här var det saker som inte var färdiga heller, här känner jag. Det här går ju inte. Så, oj, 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 oj. Ja, nu kan bokhållaren få komma precis när han vill. Det här spelet, det har jag tagit hem. Får jag känna? Får jag känna? Jag kommer som avtalat mellan min far Erik Madsen och Bokarle och herr Figelsberg för att anhålla om hennes hand, sköna jungfru. Där tar bokhållaren fel, jag är piga här. Men unga fröken gör det strax den här. Ja, det är nära för mig men inte för henne. Jag kanske kan få prata med herrn först. Tyvärr, han sitter i sammanträde. Han har så mycket att göra att han inte ens hinner äta och dricka. Men han framför sina ursäkter och säger att allt är klart från hans sida. Det enda som fattas är att han själv talar med unga fröken. Om han bara behagar vänta ett ögonblick så kommer hon alldeles strax. Stackars herrn, han har skitmycket att göra. Oh nej! Ja. Jag kommer som avtalat mellan herr Figelsberg och min gode far. För att i all mjukhet be henne att bli min äkta maka och fråga henne om hon vill bli min man. Nej. Om hon är man. Nej. Om hon vill ha mig som sin man. Jag säger tusen tack.
Då ber jag henne ödmjukaste att ta emot den här ringen. Som en förlovningsring. Aj. Det ska gå. Oh, så, där satt den. Jag säger tusen tack. Vill han inte sitta ner, min ängel? Nej, tack min sköna jungfru, jag vill hellre gå. Nej, stå. Ack, jag ber, sitt min ängel. Vanille, vem är det som pratar? Det är bara friaren min jungfru. Ja, det är bra mitt barn, prata på bara tills jag är klar med mitt brev. Tack. Ja, säga vad man vill om äktenskapet, men försynen håller sin hand över det. Jag har ofta drömt om en kvinna av samma väna typ som ni, min sköna jungfru. Och det säger mig att detta, det är någonting som sedan länge har bestämts där uppe. Han är bra. Det är bara pengarna han är ute efter. Ack, är det inte otroligt? Samma sak har hänt mig. En gång när jag bad till Gud om ett bra giftermål. Ja, jag kan gott erkänna att det har jag gjort ganska ofta. Man kan inte be för ofta. Då såg jag framför mig en person som till minsta hår liknade dig, min ängel. Förlåt min sköna jungfru, men får jag ta henne på brösten? Jag säger tusen tack. Vanille, vem är det som pratar? Nej, det är bara... Jag bara tar mig på brösten. Det är bara friaren i jungfrunen. Ja, det är vackert. Talar ni bara fint med varandra tills jag får mitt brev färdigt. Var var vi någonstans? Brösten. Förlåt min sköna jungfru, men får jag fråga hur gammal hon är? Några ondskefulla människor har spritt ut att jag skulle vara över 40 år. Men jag är inte en dag över 30. Då är vi ju lika gamla. Vad härligt. Lika barn lekar många roliga lekar tillsammans. Där, tack. Ja, man borde inte gifta sig för man är över 30. Så salt när småbarn gifter sig blir det rena kindergarten. Den också, tack. Vanille, vem är det som pratar? Det är bara friaren med sin tjänst. Ja, det är bra. Nu är jag klar. Jag har bara en rad kvar här. Jag måste inte på dem mer. Monsieur, om det behagar så kanske ni kan gå in på jungfruns kammare istället. Kan ni tala lite mer fritt och inte störa här? Ja, det är sant. Ja, visst. Ja, det gör vi. Vi går... Nej. Hallå, vakna. Brösten! Kom du här! Ja, tack! Ja! Ja! Jag säger tusen! Tusen tack! Kom nu, min ängel, så ska vi ha det! Vad säger ni? Vi ger dem 20 minuter. Så kan ni också ta 20. Kommer till min kännedom att min herre behöver en advokat. Ja, det är jag har låtit skicka efter. Nej, tyvärr. Den mannen är aldrig i stånd att tala med klienter efter lunch. Dricker han?
som en svamp. Och det har ni inte hört från mig. Varför skickar du efter en sån superyta, Nille? Vadå, han? Jag kunde inte veta att han drack. Men vad bra att den här mannen kom i hans ställe. Ja, jag var just där när jag hörde att han var i behov av en jurist. Och ja, då tog jag mig friheten att komma hit. Tack för det. Vad kan jag stå till tjänst med? Jo, jag är i behovet av en konsultation. Det ordet, min herre, har en dubbel betydelse. Ja, det kan betyda att ge ett gott råd på latin, consulere aliqui, men också att be om ett gott råd på latin, consulere aliquem. Så, vad menar ni? Nille, du måste ha en skruvlös. Jag har inte skickat efter er för att få råd om ortografin. Men herre, vi talar inte om ortografin. Han förväxlar ortografin med syntaxen. Jaha. Ortografia estars vocabula recte scribendi. Ortografin är konsten att skriva orden rätt. Vilket jag inte har talat om här. Jag har enbart korrigerat min herres ordval. Non ortografiam sed frases corrigo. Ja, jag kan inte lyssna mer på sånt här meningslöst prat här. Och för övrigt har jag inte skickat efter er så det står någon fritt och gå. Oh. Utmärkt. Gå då. Min herre, doktorer och advokater har alltid i världen att stå till förfogande. Men som avtalet föreskriver kan de alltid ta riktigt bra betalt. Ska jag betala för att lyssna på sånt här meningslöst drabbel? Nåväl, säg mig, vad är problemet? Jo, jag behöver ett råd i ett ämne. Min herre, ordet ämne är inte något som vi jurister använder oss utav. Det används enbart in foro biblica på bibliotek när man indelar ämnesvis. Skulle min goda herre leta igenom hela den juridiska litteraturen så skulle han finna att inte vid något tillfälle används ordet ämne. Vi talar om en sak. Jag skulle hellre mista min legitimation än använda ordet ämne. Så vilken sak behöver ni? Det är så här. Ja. En person har i hemlighet förlovat sig med min dotter Leonora. Och han har fått åtskilliga brev där hon bekänner sin kärlek. Nej. Och allt detta har skett utan min vetskap. Jag har ju lovat bort henne till en annan rekorderlig man. Ja. Men den första friaren har fått nys om detta och hotar nu och drar det hela inför rättssak och där i använder alla hennes brev som bevis. Men för att avskräcka honom för att dra det hela inför rätt sak så har jag just nu nedskrivit ett brev till honom. Ja, vad betyder det ordet nedskriva? Ja, det kan betyda att skriva ned värdet på något, depreciera, men också att skriva något på ett papper. Ja, jag har tydligen fått besök av djävulen i advokatkostym. Min herre! Var vänlig och välj era ord! Jag frågade bara om han menar att han har skrivit ett brev på ett pappersark. Det är det jag säger, jag har skrivit ett brev på ett papper. Ja, men brev måste författas med förstånd. Nej. Om ni vill bli av med friaren och skrämma honom från att processa. Låt mig se brevet. Nej. Jaha. Är det tydligt nog? Inte alls, min herre. Här ska till andra argument. Lyssna nu, jag ska nu diktera ett mer slagkraftigt brev. Ja, vill han vara så snäll och diktera? Mer än gärna. Ja, om man nu känner till hur man dikterar på spanska. Nej. La metoda de la dicciona de la española. Olé! Ja, vi advokater använder oss av den metoden vid diktering eftersom den är mycket snabb och komprimerad. Det är bra att den är snabb för jag har ont om tid och massvis att göra. Vad bra att ni är med på det. Då börjar vi. Ja. Fick ni med det? Ni har inte sagt något. Nej, det är den spanska metoden. När jag knuffar i tuben så är det samma sak som ni ska skriva adressatens titel. Ni ser hur mycket tid det här kan spara. Herregud. Nya tider. Ja, bara jag får grepp om det så ska det nog fungera. Jag gör plats för titeln här. Bra, och då skriver ni. Så som herr signor Leander. Är det klart? Ja. Fick ni med det? Gish. Fick med vad då? När jag visslar så betyder det komma. La metoda della española. Ja, här har vi det. Här, komma där. Ja. Signor Jeronimison boende i... Fick ni med det? Han bor inte i Rättvik.
Han bor här i stan. Nej, när jag spottar och säger tvis så är det samma sak när ni ska skriva var motparten bor. Ja, jag inser att min gode herre inte riktigt förstår den nya dikteringsmetoden. Men det fattar han snart. Ja, och så kan ni använda den själv när ni dikterar i framtiden. För den här metoden är mycket praktisk för folk som har mycket att göra. Jaha, ska du bara komma här alltså? Vad var vi? Gerone med son boende här i stan. Bra! Är det här slutet fungera? Fick ni med det? Ja, det låter som att komma till här, ja. Ja, ja, bra. Och så skriver ni sistlidna år. Fick ni med det? Varför tar ni mitt hår? Ja, men det betyder parentes. Nu får det vara slut! Ja. Det här betyder slutparentes. Aj! Aj, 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 aj! I did it my way. Ni kan vittna om hur jag blir behandlad här. Jag ska stämma er. Jag ska stämma er. Jag ger det på någon i din egen storlek. Jag kan bevisa att det här är en erkänd dikteringsmetod. Jag ska bevisa att ni är en skurk. Ja, men det kan ni göra. Nej. Jag städar här. Nej. Nej. Och nu blev det lite skräckigt. La metoda della española. Nej, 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 nej. Jag är världens olyckligaste människa. Skriver ni där inne? Ja. Vilket är. Och var är min svarta vackra höna? Och jag måste raka mig. Elände. Jag går och hänger mig. Ja. Nej, jag hinner inte det. Jag har massvis att göra. Pernille! Pernille! Ja, han? Ja, Pernille. Och du visste hur less jag är på livet idag. Ja, men det är väl klart att han är. Han gör ju tvåmans arbete. Och det hade han lätt klarat av. Ja. Om det inte vore för alla förbannade affärer som kommer i vägen hela tiden. Ja. Det verkar som att allt blir fel idag. Ack, Pernille. Ja, men ack, han. Alla mina papper ligger hull och bulle. Nej, nu får inte han tappa sugen. Jag ska få ordning på allt. Jag ska bara få klart för mig hur det hela hänger ihop. Så. Ja, Pernille, jag orkar inte mer idag. Men nej. Nej, jag orkar inte alls. Någon. Men nej, han är ju alldeles röd i ansiktet. Nej, men han håller inte på att bli sjuk. Nej, men det får inte ske. Det får inte ske. Det är bäst att han går upp och lägger sig i sängen. Ja. Gör det och vila som jag ödmjukt ber om. Så lovar jag att jag ska få ordning på allt. Ja, så. Ja. Jag säger bara en sak. Om jag inte hittar min slev, då blir det ingen middag. Vad är det här att komma och reda om en slev? Det måste finnas fler slevar i köket. Eller så kanske hon kan koka soppa på en spik. Eller varför inte laga något smaskigt av min kalsongförteckning? Har han druckit? Va, ser hon inte att han är alldeles slut av sina affärer och måste vila? Han gör ju absolut ingenting. Jag orkar inte stå på mina ben! Gud vad jag är pömsig. Ja. Vissan lull och allt det där. Oh. Vad var det där om kalsonger? Ingen aning. Nej. Lite upp i slev därför att ikväll så blir det många gäster. Jaha, varför då? Ikväll så blir det dubbelbröllop. Aha, ska det där kåta stycket Magdalene bli gift också? Äntligen. Förhoppningsvis. Jag hade en kärlek en gång. En fransman. Sjöman. Vi upplevde en himla stormande lycka. Ett dygn. I Landskrona. Han hette Orvar. Ovanligt namn på en fransman. Ja. Det var det sista han sa den där morgonen innan han gick. Han vände sig om i dörren och så tittade han på mig och så sa han Orvar. Ja, ni ser, det finns inget som är lättare än att lura folk som är stressade. Det är bara att ställa till oreda och sen hålla dem sysselsatta. Thank you.
Ville! Jag orkar inte sova längre. Alltså jag har aldrig varit med om en sån här besvärlig dag. Jag tror att alltså, hälften av de här förträtligheterna som jag har upplevt idag skulle göra vilken hjärna som helst helt förvirrad. Hello! Nej, ska vi få en ny jävel på halsen nu? Va? God dag i stugan! Vad är det här? Kommer ni inklampa ni främmande hem utan att anmäla er? Ja, ni får förlåta mig min herre. Jag tordes inte knacka på i Sjögvällborgen. Det hade varit alldeles för djärvt av mig. Vem är ni? Ja, det har kommit till min kännedom att här har mycket att göra. Stora affärer, kram. Ja, så har ni kommit hit här för att ödsla min dyrbara tid? Ja, låt mig säga så här. Jag talar mer än 25 språk. 26 faktiskt. I speak 26 languages. Jag talar för fan 6 och 20 språk. Quattro stagioni, kebabino, lucia. Ni, chururu, gunu, kego, hi-ha-ho, tamagotchi, vodza, jazz, jessica, na zdrowie vodka. Hola, señor, una grande cerveza, por favor. A chas oui, enchanté, madame baguette. A tita, a tita, ha, a tita, a pin. Pong, un baka inga inga ba inga ya ba unka unga ya anga akuna matata. Jag känner vilken dritt av vad jag säger det här. Ikke kalla det här. Puhet rotsi mumindrolli. Hitos ja anteksi. Nej men hej mot du då. Titt ut, titt ut. Undervattens italienska. Och flytande margarin. Vad i hela friden gör ni här? Ja, jag vill inte stå här och verka uppblåst, men but well, ich bin ein kapabel man. Mina ursäkter, nådiga lilla fröken. Förlåt mig, förlåt, förlåt, förlåt att jag inte omedelbart komplimenterade er. Ja. Omedelbart förlåt. Det är förlåtet. My deepest compliments. Pardon, I see. Det är lugnt, det är förlåtet. Vem är ni? Ers nåd, jag kommer i de bästa avsikter. Jag har hört att det snåd har så stora affärer på gång. You got some mighty business going on here. Halleluja! Große förrättningen! Och jag skulle vilja stå till er disposition. Aha, då vill jag veta, vad har ni uträttat? Hörde du, vad är det med det? Jag är en studerad kar, en studerad man. Ja, jag har studerat vid universiteten i Wittenberg, Königsberg, Heidelberg, Antonberg, Karlsberg, Liseberg och Rydberg. Jag har studerat i Pommern och i Forpommern. Dock icke i Bakpommern, men i Frankfurt. Både i Frankfurt an der Oder, Frankfurt an der Mosel, Frankfurt am Main, Frankfurt am Dein, Frankfurt am vad fan som helst. Jag kan lugnt säga, ich bin ein Frankfurter. Och om man har frekventerat så många universitet som jag har gjort, då har man osedvanliga färdigheter. Jag kan till exempel slicka mig själv på näsan. Ja, ja, ja. Jag är övertygad om att ni är väldigt insatt i allehanda oväsentligheter, men vad ska jag med det till? Jag har hållit mer än 50 föreläsningar. Jaha, vad då? Jag är glad att du frågar. Tack för det. Ja, jag har föreläst i aritmetik, politik, didaktik, akrobatik, ometik, taktik, batik. Nej! Politik, tyska hoppet i pik. Sluta och spotta så här! Jag har föreläst om civilrätt, folkrätt, egendomsrätt, huvudrätt, förrätt och efterrätt. Nej, vänta! Pernille, ge mig käppen! Va? Har du svårt att gå? Jag har talat om ekonomi, jag beskriver den framtid vi lever i nu. Jag har talat om smörgåsar med rikligt med smör. Nam, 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 nam. Ich habe ein Wienerschnitzel mit Sauerkraut und Gemüse. I have made a decent cucumber sandwich. Och tappat sugar, hörde jag sugar? Ja, men det gjorde du. Sugar in the morning, sugar in the evening, sugar in varenda dag. Tänk så mycket sugar, det finns på Fredriksdal. Applåder, applåder, applåder! Pernille, vad är käppen? Min gode herre, om ni bara låter mig arbeta för er så ska ni få se. What kind of man I am? Was für ein Karl ich bin. Jag vet nog vad ni är för då. Han har väl så fått igång er så kan inte få stopp på er. Men jag har redan anställt 4 stycken skrivare. Jag är inte billig. Jag är gratis. Gratis? Ja, vet du sak? Jag kan fylla ett helt ark papper på mindre än 2 minuter. Oj, det var snabbt! Ja, ett helt ark papper. En penna, tack för den. Där är ett ark, får se nu då. Okej, okay, är ni klara? Ja. Behöver ni kissa innan man åker? Va? Kör! Då får jag be om största möjliga tyst.
lättnad. Det ska bli ett nöje att se hur det här går. Ready, set, go! Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Kolla, det gick snabbare än vad jag hade lovat. Får jag behålla pennan? Vad är det här? Ja, det är receptet på flygande Jakob. Pernille! Ja? Pernille! Ja. Han har fyllt ett helt ark papper bara med krummelurer! Ja. Släng ut honom och ta hit i sig! Jag tror jag glömde banan. Ut. Nu blir jag sugen på korv. Ut med honom! Har ni lite senare? Ut! Va? Vänta, vänta! Är de här glutenfria? Titta ut, en minut! Titta ut! Ja, men vi kan väl brevväxla i alla fall? Ut! En kommer hit och tvingar sig att bli min svärson. Och en annan sliter av mitt hår och påstår att det betyder parentes alla metoda della española. Och så han den sista. Det måste vara onda andar som har kommit in här i huset. Men Pernille, hon ska reda ut hur det hela står till här. Hade jag inte den flickan, då skulle jag vara förlorad. Ja, och så min vackra svarta höna. Ja, Pernille hjälper mig i mina affärer. Och jag är säker på att hon är lika bekymrad som jag med alla de här besvärligheterna. Nej! Ah, där kommer min bror Leonard. Välkommen! Du, jag tog mig friheten att skicka bud efter dig. Ja, vad ska det här betyda? Du brukar inte behöva mig så här. Är du inte riktigt kry? Nej, jag håller på att spricka. Hela huset var fullt med onda och elaka andar och hindrar mig i alla mina affärer. Jag har inte tid med det, måste. Nej, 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 det är sant, kära bror. Du har aldrig tid, trots att du inte har någonting att göra. Är det inte din kokerska? Hon med det jämna humöret? Jämna humöret? Ja, hon är väl jämnt förbannad. Ja, det är så sant så. Men ingenting att göra. Monfrère, varför har jag då anställt 4 stycken skrivare om jag inte har massor att göra? Kan du uppriktigt säga mig var i dina affärer består? Jag har idag skrivit inte mindre än 5 stycken bröllopsbrev, men inte haft ett ögonblick att skicka iväg dem till posten. Vad är det för bröllopsbrev? Min dotter Leonora ska gifta sig ikväll. Var den anledningen jag skickade bud efter det? Vem ska hon gifta sig med? Med bokhållare Erik Mattsens son Peder. Va? Jajamän. Skojar du? Nej. Ska du gifta bort din dotter med en räknemaskinsnisse? Monfred, jag måste ha en svärson som hjälper mig mina affärer. Nämn en av dessa affärer. Nej, alltså kommer du hit och plåga mig för att komma tillbaka en annan gång? Jag klarar inte mig idag. Om jag ska tala för din dotters bästa så får det bli idag. Imorgon är det för sent. Men vad har du emot detta parti? Det är under familjens värdighet. Jaha, så en bokhållare är alltså inte en respektabel man? Inte för en ung fröken i hennes ställning. Jag känner inte personen, men jag har hört talas om honom. Jag är säker på att hon kommer att gräma sig in till döddagar. Där har du fel, monfrär. För hon blev lika lycklig som jag. Och när Leonora fick syn på honom, då blev hon så förälskad att hon inte gav sig. För jag fick lova henne att hålla bröllop innan kvällen. Jag tror det inte. Det är onaturligt. Du ska få se. Pernille! Leonora! Åh. Pappa! Ja. Nej men åh, farbror! Kären, yes! Ja. Din farbror tycker inte att Peder bokhållare är ett bra parti för dig. Va? Nej, han tycker det är ovärdigt vår familj. Ja, så han har nämligen övertalat mig att bryta mitt löfte. Pernille! Ja, det var det jag tänkte, min bror. Hon har sagt ja av tvång. Se, så rörde hon blir när hon förstod att hon är fri. Varför gråter du, min flicka? Vad tror han? Oh, jag har inte orsak att gråta. Nej, snälla pappa, jag svär vid allt heligt att jag inte vill ha någon annan man än Peder Eriksen, bokhållare. Om det inte blir så, så lämnar jag Herrens hus. Där ser du! Sluta och gråta, mitt barn. Jag sa ju det här bara för att pröva dig. Dutt. Nämen. Ja. Oh. Okej. Okay. Vad har Monsieur Leonard emot det här partiet? Ingenting, Pernille, nu när jag hör att hon själv vill det.
Åh, kära farbror är så förnuftig. Du har gjort ett gott val, kära barn. Ja, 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 ja. Hans kusin Jonas säger att han är stans siffermästare. Ja, men slå till då, slå till. Och han kysser hans fötter. Men alltså, slå till, slå till. Peder har faktiskt uppfunnit en helt ny regel inom matematiken. Det kallas regula Sankt Petri. Är det överhuvudtaget någonting att tveka om? Nej, hans far, farfar, farfars far, farfars farfar var alla mästare i bokföring i 16 generationer. Ja, ja. Slå till, slå till. Vet han var rikt begåvad som födseln. Säkert, hon hade inte kunnat göra ett bättre val. Oj, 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 jag blir alldeles yr av allt det här ståhejet. Jag kan knappt stå på mina ben. Men jag kan ändå inte tro att det är sant. Där ser du, och du trodde att jag hade tvingat min dotter. Jag kan inte säga emot när far och dotter är överens. Oj då, här kommer det främmande. Ja, det måste vara friaren, eftersom jag ser att notarien är med. Oh, välkommen, kära svärson. Jag är här enligt avtal och har tagit med min kusin Jonas, kandidaten ut i bokhålleri. Hej, hej. Och min kära farbror Kofitz, för att övervara denna införlivning i er familj. I ty min fader Erik Madsen är så försvagad att han anser sig förhindrad att närvara här idag. Jaha, ja, det där inte är farligt. Jag tyckte väl, det där är ju inte Erik Madsen. Nej, nej, nej. Jag är bara hans farbror som kommer istället för hans far. Kära barn, låt oss göra det snabbt. Jag har mycket att göra, ont om tid. Notarien? Ja. Så, fatta varandras händer. Oh! Yeah! Herr notarie, vill jag godheten att notera i registrerat äktenskap i denna dag har ingåtts mellan dessa personer. Ja, vad har jag för namnen? Ja, det här är min dotter Leonora, född här i stan på sitt 20:e år. Och brudgummen här. Jag kan ge honom mina personalier. Jag kan försäkra att min brorson Leander kommer med. Han heter Peder. Jag kan försäkra att min brorson Peder kommer med nöje vara er behjälplig i er verksamhet. Ja. Det var just av den anledningen som jag valde honom framför många andra förnäma män. Jaha. Och då tänker jag inte minst på den sprätten som var här i förmiddags. Jaha. Och som hon var nära, alltså utan min vänskap, att förlova sig. Jaha. Och samma sprätt har idag hotat med rätt sak. Det är därför jag har påskyndat den här föreningen. Så bra att du skyndade på. Ja. Så jag får stå där med lång näsa. Agnodig herre, jag har en ödmjuk bön till er. Ack, Pernille, du vet att jag gör allt för dig. Vill också ha en man idag? Va? Nej, tack, det är bra. Nej, det är lugnt. Det gäller stackars Magdalene. Va? Ja, Magdalene. Ja, det vore gott om hon var ute ur huset. Men man kan ju inte tvinga någon man att gifta sig med henne. Jag har länge haft den ambitionen att gifta henne, men... Mina affärer har kommit emellan. Nu ska han höra. Hon har gått och förlovat sig. Va? Med vem? Med en man från stans finaste begravningsbyrå. Och hans far kommer hit nu ikväll för att förhöra sig om äktenskap. Nej, men... När han ändå för en timme har lagt sina affärer åt sidan. Det var bra ordnat, Pernille. För jag vet inte annars när jag skulle ha tid att göra det. Nej, jag tänkte att det kunde ordnas nu ikväll när notarien ändå är här. Ja. Ursäkta! Tack. Ska hon elda i spisen? Nej. Jag ska tälja mig en ny slevjävel. Det tar ju en hel evighet. Ja, det kommer att ta ett år. Va? Mm. Men kom ihåg, hungern är den bästa kryddan. Jag förbjuder henne att göra en ny slev. Gå in och ordna med bröllopsmaten. Oh. Det var lustigt att herrn skulle nämna det. Men det vägrar jag. Då får hon sluta. Det går inte, ska hen bli varse. För här är det jag som bestämmer ditt plattarsel. Hon är tokig! Ja! Nej. Ja, kära notarie. Skulle ni kunna dröja ett ögonblick här ikväll? Det kanske blir lite mer att förrätta ikväll. Nej. Och här kommer friarens fader, begravningsentreprenören. Här kommer jag! Som avtalat, första sista förlovningen mellan min son och er dotter. Ja, vad menar med avtalat och min dotter? Ja, det där är begravningssnack. De använder alltid en massa tillägg och omskrivningar för att göra talet mer högtidligt. Aha. Tala på sitt egna sätt. De kallar till exempel sina pigor för döttrar. Aha! Mm-hmm. Det är alltså skillnad på orden som de använder. Man brukar säga att man skiljer på begravningsspråk och vanliga människors språk. Jaha.
Ja, monsieur, det gläder mig att höra. Men jag säger å brudens vägnar att hon är en mycket förståndig och duktig hushållerska. Det tvivlar jag inte på. För ett sådant gott träd som min herre är kan inte komma annat än fin frukt. Min frukt? Det stämmer som du säger. Han pratar om tjänsteflickor som döttrar här. Vilket konstigt folk. Men Pernille, hämta Magdalene. Ja. Ah, så, monsieur. Jag har alltså haft äran att göra er bekantskap vid tidigare tillfälle. Vad vill det här säga? Han låter som om han inte känner igen mig. Han var ju på besök hos mig idag för att fria för sin dotter. Ja, det där är ingenting att bry sig om. Du vet, han går som i dimma minst 100 gånger om dagen. Hela huvudet är fullt av affärer. Aha! Pernille, ja. Kommer Magdalene? Ja, hon kommer alldeles strax. Hans dotter gör sig kanske fin. Dotter, jävla begravningssnack. Ja, kanske det. Vanligtvis är hon inte så mycket för flärd, men jag kan ju tänka mig att hon kanske vill göra någonting speciellt just idag. Min herre är ju själv inte mycket för flärd, och då är väl hans barn inte det heller. Jävla begravningssnack. Nej, det är ingen här i huset som är så mycket för det luxuösa. Ja, det har min herre redan berättat. Jaha, så jag har alltså samtalat med monsieur förut. In i dimman. Ja, jag förstår att min herre har huvudet fullt av affärer. Så sant, monsieur. Det är därför jag valt honom som svärson att han ska hjälpa mig. Jag är stor tack skyldig. Han tackar mig. Jävla begravningssnack. Ja, det är död trist. Ja, så jag har alltså haft äran att samtala med monsieur förut. Dimma. Tjock dimma. Se! Hans kära dotter och min son. Satans begravningssnack det här. Kom min käraste barn. Det är mig outsägligt kärt att äntligen har kommit dit att du ska giftas bort. Och jag försäkrar dig, du får en man som kan försörja dig. Jo, det är jag helt säker på. Han kan både försörja och ombesörja. Det är bäst att vi tar och kommer igång nu, därför att här har ni bunke ärenden att ta hand om sen ikväll. Passar det att underteckna äktenskapskontrakt här ikväll? Ja, monsieur, det passar alldeles utmärkt. Ta notarien! Ja. Så, ta varandras händer. Nej, vad gör du? Nej, vänta! Och du ska kyssa! Tack då, notarien! Jag skickar arvodet imorgon. Lika besvärligt som denna dag har varit. Lika glädjefull och lättsam har denna afton blivit. Jag har fått både min dotter och min hushållerska försörjda. Har han gift bort sin hushållerska också? Ja, det har han, den unga flickan som står där. Ja, en vacker flicka. Vem är den lyckliga? Är den unge mannen där, han driver begravningsbyrå här. Så, nu har jag glömt alla mina bekymmer. Ja, det blev ju ett lyckligt slut! Ja. Även om bokhållare och begravningsfolk, varav den ene fått hans dotter och den andras hushållerska är enkelt folk, så har de i rikt mått ändå kan försörja sina fruar. Och jag hjälper er gärna, kära svåger. Varför kallar ni mig för svåger? Jag är en gammal laxman och håller mig till de gamla värdena. Jävla begravningssnack. Alltså, jag säger inte detta av högmod utan bara därför att jag helt enkelt inte är er svåger. Jag vet mycket väl att det är fina familjer, säger man, monsieur. Ni får inte se detta som högmod från min sida. Inte alls. Men jag är man som inte skäms över mitt yrke. Både jag och min son, vi klarar oss bra. Och vi kan till och med lägga undan en slant varje år. Det tror jag säkert. Men alla år är ju inte lika bra. Men det året som pesten slog till... Det måste ha varit väldigt bra i er bransch. Han har inte alla kistorna i graven. Jag förstår inte vad min herre menar. Ja, det måste ha varit många begravningar under pesten. Vad har mitt yrke med begravningar att göra? Han har väl en begravningsbyrå? Nu har det slatt slint totalt.
Min kära svåger, om ni säger det här i ren förvirring så lider jag med er. Men om ni säger det för att driva med mig är det inte särskilt vänligt av er, kära svåger. Sluta upp med det här med svåger, för fan inte er svåger. Är inte min son gift med er dotter? Är jag inte då i ordets gamla mening er svåger? Jag vet att ni begravningsfolk har ett alldeles eget språk. När ni kallar tjänsteflickor för döttrar och främmande män för far. Men att min hushållerska nu har gift sig med er son görs på inget sätt till svågrar. Åh, nu går det åt skogen. Kom igen, Pernilla, upp på tå. Vad menar ni med hushållerska? Va? Har ni er egen dotter till hushållerska? Jag kan väl se skillnad mellan min dotter och hushållerska, herr Gravsten. Jag har fan inget med begravning att göra! Pernille! Pernille! Han säger att inte han har någonting med begravning att göra. Jo, jo, jo. Den äldsta byrån i stan. Ja. Fan, ta dig ditt dåliga huvud! Du ljuger! Jag heter Erik Mattsson, jag är bokhållare. Och det är min son Peter som helt formellt har gift sig med er dotter. Nej, vad är det här för jäkelskap? Jag blir helt förvirrad. Monsieur! Är ni inte Erik Madsens son? Ja, precis det. Nej, förlåt kära svärfar. Det är jag som är den här sprätten, Leander. Nej. Ni, monsieur Jonas Andersen. Ni är väl kusiner? Nej, ni får förlåta mig, min herre. Jag heter Oldfux och är känd upptågsmakare här i stan. Nej, nu ställer jag frågan en gång till. Har ni begravningsbyrå här i staden? Och jag svarar en gång. Jag är bokhållare Erik Madsen. Och mannen som äktade min hushållerska, han är väl begravningsentreprenör? Det är Peder Eriksson och det är dotter jag har fått. Är ni galen? Det där är Peder Eriksson. Nej, jag heter Leander. Drömmer jag eller är jag vaken? Antingen är ni galna eller så är jag galen. Du är väl min dotter? Ja, det är jag, kära far. Ja, du är Magdalene, är väl Magdalene? Jo, well. Ja, du har väl gift dig med Peder Bokhållare? Förlåt, kära far, jag är gift med Leander. Och du har väl äktat en begravningsentreprenör? Förlåt mig, men det är Peder Eriksson Bokhållare. Nej! Min herre, er bro har ju missförståndet. Vi måste tillkalla en läkare. Han känner bara igen vissa av oss. Jag har hört allt det här och jag är helt förstummad. Jag kan inte tro annat än att det är någon som avsiktligt har dragit igång hela den här karusellen. Kära bror, känner du inte igen mig? Hela den här cirkusen. Jag har gjort mig förvirrad. Men du är väl min bror Leonard? Så, ta det lugnt, kära bror. Låt oss ha lite is i magen. Det är någon som har satt igång den här intrigen. Oh, kära Leonora. Jag förstod att din far försökte gifta bort dig mot din vilja. Och det är därför du så listigt har sluppit ur knipan. Käraste, allra käraste far. Jag ber med tårar rinnande om förlåtelse. Men det var av kärlek till monsieur Leander och i ren desperation som jag förleddes att ta till dessa lögnaktigheter. Det är jag. Det är jag som har regisserat det här dramat och hittat på alla listigheter. Och inte alls för att göra narr av min herre på något sätt. Utan bara för att rädda er stackars dotter. Som säkert hade tagit livet av sig i ren förtvivlan över att tvingas gifta sig med bokhållaren. Monfrère. Det här kommer jag hämnas som ska kosta mig livet. Monfrère. Pernille. Jag kan försäkra dig att om jag hade blivit ombedd att delta i spektaklet så hade jag varit med. Oavsett den respekt jag hyser för dig. Du måste förlåta dessa unga människor. Se intrigerna som ett uttryck av kärlek och förtvivlan. Kärleken är en mycket stark passion. Och man är beredd till stora offer för att få den man så innerligt begär. Vad har du egentligen emot det här partiet? Är det inte 10 gånger bättre än det andra? Är han inte en ordentlig, förnäm och rik ung man? Han kan ingenting om bokföring. Nej. Jag måste ha en svärson som hjälper med mina affärer. Lyd då mitt råd. Gör dig av med alla skrivarna. Besök vänner och bekanta. Sov middag. Lek kasta pinne med den svarta hönan. Va?
och säg till dig själv att det finns ingenting som måste göras. Ja, då ska du se att det blir mycket mera gjort här i huset. Ja. Du ska inte komma här och komma. Den som har skon på sig och vet att det gör ont, den, då vet man att det är min. Käre svärfar, om man nu kan tygla sin vrede så lovar jag ägna all min tid att lära mig korrespondera och multiplicera. Så att jag kan vara till hands i svärfars verksamhet. Det kan jag skriva under på att han gör här. Du, ditt falska stycke. Ja, vad? Jag stod inte ut med att se hur han gjorde sig till åtlöje. Och jag stod inte ut med att se hur hans unga dotter skulle tvingas in i ett arrangemang med bokhållaren. Det var därför jag tog till den här intrigen, okej? Det är sant som hon säger. Varför skulle hon annars utsätta sig för sådana vanskligheter om hon inte drevs av att skydda dig, min bror? Monsieur, lovar ni att lära er bokhålleri? Det svär jag, kära svärfar. Nå, min bror, vad har du för råd att ge mig nu? Jag ber dig och råder dig vid all den broderliga kärlek vi hyser för varandra att du förlåter dem allihopa. Kontrakten är skrivna, kan icke upphävas. Nå, monsieur, lovar du att lära dig allt om bokföring? Det svär jag, svärfar. Då kommer jag i fortsättningen kalla dig min svärson och jag förlåter allt vad ni har gjort. Dra på trister! Jag hittade den gamla sleven. Ja. Den stod i grytan där gamla slevar ska stå. Nu ska jag laga bröllopsmiddag. Kock och vä. Ni, Erik Madsen, ni har ju själv sett hur det hela går till. Jag hade ju tänkt att gifta bort min dotter med er son, men de här förälskade ungdomarna såg ju till att han hamnade hos min hushållerska. Och det är inte vilken hushållerska som helst. Hon är av god familj och inte en dag över... 30. 40. 1. Och hon har alla tänderna i behåll. Så det finns alla förutsättningar för en ny generation bokhållare. Du kan behålla din hushållerska. Hon blir aldrig min svärdotter. Det avgör ni helt själv. Jag ska stämma dig. Då får du stämma min tjänsteflicka också och hennes medhjälpare som har smitt dessa planer. För jag har varit helt ovetande. Ack, vilket elend. Ack, jag fattig stackare. Åh, min ängel. Mantelissen. Stick till Blåkulla. Mante dum. Jag har 3000 riksdaler. Det motsvarar 500 000 idag. Och de står och ger ränta. Ja, det gjorde de förr i alla fall. Så mycket har jag sparat ihop när jag tjänat här. Så mycket får inte ens herrns dotter i hemgift. Ja. Yes. Det kan jag nog lära mig att leva med. Okej, du gör som du vill. Nu går vi. Utan att ta farväl av dessa bedragare. Adjö då, Erik Madsen. Se till om jag kan hjälpa till. Jag kommer i alla fall att rekommendera min svärson att gå i lära hos er. Ni kan rekommendera affären själv. Adjö då, herr bokhållare. Peder Eriksen, jag kan stå till tjänst med lite kreativ bokföring och så önskar jag lycka till med hustrun. Adjö, slynglar. Hej då! Jag säger tusen tack! Jag slutar med en epilog som Holberg har skrivit. En jäktad sliter ett par skor för ingen vinst i minne. Han vann mera om i ro vid brasan han satt inne. Eller på ren svenska, ta det lugnt. Vad är det som är så viktigt? Den stressade blir ju både döv och blind. Ty som det stundom farligt är med penna ständigt vässad. Så många utsliten man ser, ty han var allt för
stressad.